Klimatförändringar. Klimatförändringar är variationer av jordens klimat över tiden, globalt eller lokalt. Klimatförändringar kan sträcka sig från en period som ett decennium till miljontals år långt. Klimatförändringar kan ha naturliga orsaker, till exempel geologiska processer, typ plattteknik. Klimatförändringar kan också vara antropogena, vilket betyder människoskapade. Människan bidrar mycket till klimatförändring genom nedskräpning, avfall och utsläpp av avgaser med mer. Den största klimatförändringen just nu är global uppvärmning, som troligen är antropogen. Global uppvärmning fungerar så att när mängden växthusgas ökar, så ökar också ozonlagrets tjockhet. Och då, när solstrålar kommer in, så stannar de där inne längre än vanligt, vilket ökar temperaturen. Och detta leder till smält av polarisarna, vilket orsakar översvämning av städer, länder, arter av djur, arter av växter och människor. Andra klimatförändringar är kontinentaldrift, vulkanisk aktivitet och solaktivitet. Kontinentaldrift är att kontinenterna åker från eller mot varandra, vilket skapar jordbävningar, berg, vulkanutbrott med mer. Vulkanisk aktivitet är vulkanutbrott, vilket inte hyser så värst stor fara förutom rökmolnen som är giftiga och självklart magman. Solaktivitet är att solen får mörka fläckar där solen är kallare än andra delar. Och solen blir varmare på de andra delarna där det inte är fläckar, vilket värmer jorden mer. Och detta kanske leder lite till global uppvärmning.